Du ska vara välkommen att lyssna till ett program som kommer ifrån Radio Adventkyrkan. Jag var på besök hos en 90 år gammal dam igår, och när vi hade pratat en stund så sa hon till mig: "Pastorn, varför har du kommit på besök just idag?" "Jo," sa jag, "det är jul nu igen. Jag tänkte att du skulle få en liten hälsning från din församling." "Är det jul nu igen?" sa hon. "Det kommer så fort." Och jag tänkte just, det är kanske lite grann av det är för oss alla. Ett år försvinner så fort. Och nu är det jul igen. En liten pojke frågade mig häromdagen: "Var Jesus verkligen född på juldagen?" Och i ärlighetens namn fick jag säga till honom: "Nej du, troligen var han inte född på juldagen. De informationsbitar vi har i Guds ord pekar mer på att han var född under våren. Men vad vi gör just under juldagarna är att vi kommer ihåg att Jesus var född. Och det allra viktigaste för oss alla är att vi tänker på Jesus. Så oavsett vilken anledning vi har att vi tänker på Jesus kan vara till välsignelse för dig och för mig. Vet du att det finns över 300 profetior i Guds ord som talar just om att Jesus ska komma? Och det är många som säger: "Men hur vet vi? Hur vet vi att Jesus ska komma tillbaka?" Och då brukar jag säga: "Hörru du, om du läser igenom dessa profetior, en del av dem bara räcker, så ser du att det finns två linjer. Den ena är att Jesus ska komma som vår frälsare." Den teologiska termen är den soteriologiska linjen som finns. Det säger att Jesus ska komma som en räddningsman. Den andra linjen är att Jesus ska komma som världens konung. Han som ska regera över alla och allt. Och det kallas för den eskatologiska linjen. Och det vet vi att Jesus som hade i den första tillkommelse uppfyllt allt vad Guds ord hade sagt, han har också lovat att han ska komma tillbaka. Och vi som lever då ska kunna se klart och tydligt att alla detaljer som Guds ord har lämnat oss, det ska han uppfylla fullständigt, just som det är skrivet.
Gustav Håkansson heter han. Han är 98 år gammal. Och när han sjunger En liten stund med Jesus. Så här låter det då. En liten stund med Jesus. Alltså han är 98 år gammal och sjunger. Och allt som möter mig. En liten stund i Jesus. Och allt förändrar sig. En liten stund i Jesus. Och hjärtats oro flyr. En vänder åter från jordens små bestyr till livets verkligheter, de ting som ej förgår. När himlarna och jorden av sin förvandling når. En liten stund vad kraften har med sig. Vad luften ger att vandra på Herrens vilja stig. Vad moden ger att leva och lida för hans namn. En ljuvlig försmak redan att vila i hans famn. Jag tror att vi alla känner till en del av dessa stora profetiska texter, men en som man känner nästan utan till är det som Jesaja skrivit i kapitel 9 och vers 6. För det står: ty ett barn blir oss fött, en son blir oss given, och på hans skulder skall herredömet vila, och hans namn skall vara underbar i råd, väldig Gud, evig fader, frids furste. Här ser vi hur dessa profetiska linjer möter varandra, och man ser hur Jesus som kom som ett barn ska också komma igen och uppfylla dessa stora löften som är inbakat i dessa titlar som han ska få: underbar i råd, väldig Gud, evig fader och fridsfurste. Jag tänker på hur profeten Mika skrev just om var han skulle födas. Och det är med en exakthet som ingen skulle kunna veta i förhand om inte Gud själv skulle leda den. Där skriver Mika så här i kapitel 5 och vers 2: men du, Betlehem, just platsen var Jesus blev född. Du, Betlehem, Ifrata, som är så ringe för att vara bland judas släkter, av dig skall åt mig utgå en som ska bli en första i Israel, en vilkens härskomst tillhör förgångna åldrar, forntidens dagar. Ser du, Jesus föräldrar var inte i Betlehem just när han skulle födas. De var långt norrut. Men i Rom så hade de bestämt att alla som bodde i Palestina skulle skattskrivas. Och även om Maria var med barn i den nionde månaden så fick de resa den långa farliga vägen söderut och kom till Davids hemstad, för de var släkt med kung David, och där skulle de skattskrivas. Och just när Jesus skulle födas så var de i platsen, på platsen var profeten Mika hade lovat att han skulle bli född. Och sen tänker jag på hur Daniel, en av de profeter som har gett oss mycket information om framtiden, hur i kapitel 9, det tar han från just den här
profetier som tar upp att Messias skall kommer. Han bestämmer till och med den tid som man senare kan upptäcka stämmer exakt med den tiden som Jesus blev eller tog på sig ansvaret som Guds Messias. Ett hebreiskt ord som betyder den smörde. Den grekiska ord som vi använder mest nu för tiden är Kristus. Kristus som betyder samma sak. Den smorde av Gud. Och där i kapitel 9 så tar Daniel fram just hur efter den här tiden, det vill säga från den tiden när Jerusalems murer skulle byggas upp igen till den tiden när Messias skulle komma, skulle det utgå en viss antal år. Och Daniel ger oss klart och tydligt så att vi kan se när Jesus kommer. Jag tror att dessa profetier och böcker måste ha varit lämnat där i Babylon. Och därför vi har dessa visa män som kom från Babylon och de visste att Jesus skulle födas. De visste att det skulle vara en stor händelse som skulle påverka många. Och de kom just för att hedra Jesus. Och de kom troligtvis på grund av att de hade läst i Daniels bok. Av dessa många profetier så ser man hur i Nya Testamentet de som också väntade att Jesus skulle komma tog vara på det här viktiga som de som hade skrivit för hade sagt. Och när en som då ser Jesus för första gången, han som heter Simeon, när han då ser Jesus så säger han: detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många. Och jag har tänkt många gånger själv på det som han har sagt. Du vet, namnet Jesus som kan bringa oss frälsning, som kan ge oss en glädje som ingen kan ta ifrån oss, som kan erbjuda oss en frid som är av gudomlig ursprung. Samma namnet har orsakat att många har tagit avstånd och har till och med krigat med varandra. Och just som Simeon säger, du och jag står inför ett vägskäl idag. För detta namn, Jesus, kan bli både till upprättelse för dig och för mig, eller till fall. Vilket privilegium vi har att kunna välja honom och uppleva hur han kan lyfta upp oss och skapa på nytt Guds avbild i dig och mig. Givit sitt liv, öppnade ögon, Herre mig giv, mig att förlossa, offrar han sig.
vi alla kan texten i Matteus. Matteus, var det står, hon, när man talar om Maria, ska föda en son. Och du ska ge honom namnet Jesus, ty han ska frälsa sitt folk från deras synder. Du vet, att vara med när ett barn blir född är en mäktig upplevelse. Jag har själv fått en liten flicka, en underbar liten människa. Och jag måste säga att hon har förändrat mitt liv. Hon har hjälpt mig att förstå Guds kärlek på ett helt annat sätt än jag har någonsin förstått det för. Jag var med en gång när jag hade en sån upplevelse långt, långt härifrån. Det var krig i Rwanda. Och vi var på sjukhuset just över gränsen i Tanzania. Adventistsamfundet har ett stort sjukhus där utanför en plats som heter Kigoma. Just var Stanley och den välkända Livingston, David Livingston, träffade varandra. Under den här inbördeskrig så kom väldigt många sårade soldater och även andra till sjukhuset där i Harry. Och bland dessa många döende och sårade så fanns det en kvinna. Hon satt väldigt stilla och länge tysta tills någon sa till oss, hon håller på att föda barn. Och läkarna som jobbade med dessa många skadade soldater sa att vi har inte tid. Vi kan inte klara av det här. Dessa infödingar är så vana med att kunna föda barn så att vi tror att hon skulle kunna klara av det själv. Men när minuter hade gått och man såg på henne så erkände läkarna som stod bredvid och opererade på skadade människor där att hon hade problem. Och så sa en läkare till mig, hörru du måste hjälpa till. Du ska se till att hon kan föda det här barnet. Men jag sa att jag är inte medicinsk utbildad, jag är teologisk utbildad. Jag klarar inte av det, jag kan stå bredvid och ge dig saker, men inte kan jag se till att hon ska föda ett barn. Jo då, du är den enda som skulle kunna klara av det här, för att vi alla är upptagna här. Hon såg mycket utsliten ut. Vi hjälpte henne uppe på ett vanligt bord som stod i ett hörn där. Och så sa de till mig... Nu ska du skära i henne för att barnen ligger fel. Jag klarar inte av det här, sa jag. Det måste, annars dör hon. Och med noggranna instruktioner så tog jag en sån skalpel och öppnade upp henne. Och det låg ett barn. Jag lyftade upp honom, en liten pojke, lite under 3 kilo. Och hörde honom när han först skrek. Jag såg i mammas ögon att hon var både tacksam och glad över att hon hade fått en son. Jag tänkte just vilket under det är när ett barn blir född här i världen. Och vi som upplever det som föräldrar upplever det som en mäktig, nästan som ett under. Tänk hur det måste ha varit när Gud själv gav sin enfödda son. Hela universum måste ha blivit fylld med glädje och vånda. Som texten säger till oss, så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. För att det som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Ty Gud sände inte sin son till världen för att döma världen utan för att världen ska räddas genom honom. Jag har skrattat vid hans sida. Där vi åt, hur ska jag kunna leva?
Jag heter Terry Joshua, jag har med mig Siv Molin. Och vi båda två som arbetar för Radio Adventkyrkan vill tacka dig för att du finns. Och på ett särskilt sätt hälsa dig god jul och Guds frid över dessa dagar som ligger framför dig. Och så vill vi att du ska veta att för oss är du väldigt värdefull. Det är ju för dig som vi arbetar faktiskt. Och vi finner en väldigt glädje just i att kunna ställa upp och ge dig någonting från både det som händer runt omkring oss och det som Guds ord säger. Så du mår bra. Då kan vi passa på att tacka också för allt det gensvar vi har fått under det år som har gått. Vad underbara ni alla är som hör av dig och hälsar och tackar för det som vi försöker göra. Ja, det är faktiskt roligt. Och du ska veta att vi önskar dig allt gott här och inför de här helgerna och det nya året som kommer. Så hoppas vi får ett nytt fint år med er radiolyssnare och med Radio Adventkyrkan. Lyssna gärna till Radio Adventkyrkan. Trasiga fioler. En gång hörde jag mästaren spela och bara två strängar. Han stod bland träden och spelade på sitt älsklingsinstrument. Hymn efter hymn, visa efter visa, utkristalliserad smärta. Och jag visste, den fiolen var jag. Andra skulle inte ha ansett mig värd att spela på. Men i hans händer dög jag. Ögon för den Gud som för dig ber. Du som gråter över livet, du som ingen ljusning ser. Damma av din barnatro, låt den lysa som en sol. Låt den sprida lite värme på förnekelsens jord. Saliga dag, saliga dag. Skådat Babel, låt dess falska glans bero. Damma hellre av din bibel och av foten dra din sko. Damma av din himmels längtan och din längtan efter Gud. Först när livet får en mening så förvandlas rum och tid. Saliga dag, saliga den som har Guds kärlek till vän. Damma av din barnatro, låt den
spegla livets ord. Låt den segra över ledan framför Babylons bord. Damma av din barna tro. Låt den lysa som en sol. Låt den sprida lite värme på förnekelsens jord.